En domare har en dubbel ansvarssituation. Han ska utifrån sin egen tolkning utav en rasstandard så ska han värdera hundens typ och värde som just en exponent för den rasen. Det är den ena aspekten. Den andra aspekten är att han ska faktiskt vara en besiktningsman också när det gäller vissa basala anatomiska och hälsomässiga aspekter. Och det är i det här sammanhanget som vi just nu vidgar så att säga domarens allmänna uppgift att betona mer på hälsoaspekterna än vad man har gjort tidigare. Och det gör vi därför att man helt enkelt har noterat att det sättet som vi har dömt hundar på i många decennier har lett till att hundar med diverse typmässiga överdrifter har kommit att utvecklas så att deras hälsa och sundhet har försvunnit. Just nu är det väldigt aktuellt är ju att vi skapar en samsyn omkring hur vi ska bedöma andningsbesvär och andningssvårigheter. Våra krav i SRD är ju att hundar ska kunna andas besvärsfritt, också i rörelse. Medvetenheten omkring det här är så stor nu så de flesta är med på noterna när vi nu försöker ta ett krafttag för att reparera det som vi domare ställde till med genom åren. Slutar upp att prioritera och premiera hundar med överdrifter som inte är förenliga med hälsa. Bedömning och värdering av hundars andningsförmåga är ett svårt område. Därför har Svenska Kennelklubben arbetat fram den här informationen, hur andningssvårigheter ter sig och hur de ska beskrivas och värderas. Generellt gäller för alla raser att alla hundar ska kunna andas obesvärat även i rörelse. Vid bedömning av kortskalliga brachycefala raser, molossoida raser och dvärghundar ska extra uppmärksamhet ägnas åt hundens förmåga att andas obesvärat och att orka med bedömning i rörelse och normal omgivningstemperatur. En domare kan genast observera tecken på påverkad andningsförmåga vid den vanliga bedömningen. Domaren kan också observera de anatomiska förhållanden som påverkar andningsförmågan och kan även iaktta hundens förmåga till temperaturreglering. Vid bedömningen ska man ta hänsyn till sådana yttre omständigheter som påverkar andningen, omgivningstemperatur och upphetsning. Domaren ska i sammanvägningen och värderingen ta hänsyn till vad rasstandarden specifikt säger om andningsbesvär, vad SRD anvisar om andning som ett rasspecifikt riskområde, att alla hundar ska kunna andas obesvärat även under rörelse och att en hund som är frisk och sund inte är ett utmärkt avelsresultat om den inte också är av utmärkt rastyp. Andningsbesvär i olika grader ser vi hos både våra kortskalliga hundraser. Vi ser det också hos flera av våra dvärghundsraser. Vi ser det faktiskt också hos våra oproportionerligt stora och tunga hundar. Det beror naturligtvis i grunden på att det har skett en sån mutation en gång för länge, länge sedan som människan har tagit vara på och till och med vidareutvecklat och gjort till en karaktäristikum för vissa hundraser. Det är grunden. I den mån det har blivit värre och värre så beror det just på att man har fascinerats av det här särdraget och kanske till och med förletts att låta det allra mest särpräglade vara någon sorts mål för avelsarbetet. Det finns tecken på att det har varit så under vissa tider att man har förväxlat särdrag med att en önskan att göra det ännu mer särpräglat. Och det är skälet till att vi har så pass många både hundraser och så många individer som inte längre mår bra av att ha den här mutationen. Och framförallt inte ha den i så hög grad modifierad i den olyckliga riktning som det har blivit. Ju extremare kortskalligheten är, ju extremare dvärgväxten är, ju extremare den där mastodontstorleken och tungheten är, ju oftare kan det hos enskilda individer ge upphov till andningsbesvär. Och därför ska vi både ge akt på andningsbesvär som vi kan se, uppenbart, och de strukturer som kan leda till andningsbesvär. Synbara tecken på påverkad andningsförmåga, ökad andningsfrekvens, forcerad andning, munandning med uppdragna mungipor och långt utkastad tunga, indragningar i nedre strupområdet, förbröst och bakom revbensbågarna vid inandning, ansträngning vid utandning,
medrörelser av huvud och hals vid inandning. Hörbara tecken. Snorkande och snarkande inandningsljud. Pressade, krystande utandningsljud. Alla dessa tecken vittnar om olika grader av andningspåverkan. De hörbara andningsljuden och den ökade andningsfrekvensen kan vara oskyldiga och bero på normal ansträngning och upphetsning. Ett viktigt tecken på sundhet är hundens förmåga till rask återhämtning av normal andning efter rörelsebelastning. Och därför är det extra viktigt att bedöma hundens rörelser genom att låta den gå eller springa runt i ringen. Andningsproblematiken är särskilt allvarlig därför att djur faktiskt dör utav andningsproblem. Den är också allvarlig därför att det faktiskt drabbar väldigt många hundar. Det är väldigt många hundar som lider utav andningsbesvär. Som underlag för de aktiviteter vi nu har för att försöka komma till rätta med det problemet så ligger två saker. Det ena är en vidimerat problem som utställningsdomarna ser hos de här hundarna. Det andra är en veterinärmedicinsk erfarenhet. Och den veterinärmedicinska erfarenheten den grundar sig både på ett omfattande statistiskt material från vår försäkringsverksamhet där vi har kunnat se ett mycket, mycket starkt samband mellan de här raserna och speciella andningsproblem. Allt ifrån dödsfall på grund av andnöd till behovet av att operera vissa strukturer för att överhuvudtaget få ett drägligt liv. Vi har också faktiskt fått indikationer på att de här hundarna överhuvudtaget har mera problem i sina övre och sina undre luftvägar än vad andra hundraser har. Och vi kan till och med se att som en följd av det finns det en ökad frekvens av mag-tarmrubbningar. Eftersom matsmältningsapparaten i sin övre delar ligger så nära luftväxlingsapparaten. Andningsbesvären hos de kortskalliga hundraserna, de är förknippade med förändringar i många olika strukturer. Vi kallar det faktiskt för ett syndrom, ett kortskallighetssyndrom. Där inte bara skallen är kort, utan där också nosspegeln är hoptryckt. Alltså första ingången är hoptryckt. Där näshålan är så utfylld med annat än en luftpassage. Där munhålan är så trång så det inte får plats så mycket luft. Där gomseglet hänger ner och stänger för öppningen längre ner. Där alla strukturer i svalget är förändrade. Där luftstrupen antingen är trång i sig eller lätt att trycka ihop. Och där till och med bröstkorgen är utformad så att det finns ganska lite lungvävnad. Det är riktigt komplext maskineri som tyvärr utav en gemensam grund är förändrat. Både vid ansträngning och vid hög lufttemperatur då strävar ju en hund som har andningssvårigheter att kompensera det. Och då blir det att den börjar öppna munnen, den härsar och den till och med saliverar. Allting som liksom kan hjälpa till att kyla ner systemet. Det finns väldigt nära samverkan mellan att få luft och att få värmeavkylning. Och det yttrar sig på det här sättet. Hunden flåsar, hunden dreglar, hunden har mer eller mindre kraftiga andningsljud kopplat till det här. De brachycefala hundarna, plattnäsorna som bulldoggar till exempel, de har ofta en trång näsvinkel, alltså nos. De har en mer eller mindre obefintlig näshåla. De har också vanligtvis en mer eller mindre lång mjuk gom. Och de här sakerna gör att man minskar luftflödet i övre luftvägarna. De måste öka
arbetet när de andas för att få i sig luften om man jämför med en normal hund. Det ökade arbetet som behöver göra för att få i sig sitt syre och andas på ett bra sätt kan ge problem i svalget, alltså larynx. Där man får sekundära förändringar med, man brukar kalla det för everterade luftsäckar. Det är slemhinneväck som vänds ut och in och svullnar och täpper till luftväggarna ytterligare. De här hundarna kan också ha vad man kallar för larynxkollaps. Och det betyder att inloppet till luftstrupen helt kollapsar och faller ihop. När vi kommer till de kortskalliga hundrasernas andningsproblem, då är det precis som om alla strukturer är förkrympta. Det vill säga, det blir svårt med luftinträdet därför att både nos och munhåla alltihopa är inte hoptryckt, utan det är så litet så att utav den anledningen inte släpper igenom luft. Och en del av de hundraserna förekommer också de här problemen med att luftstrupen faktiskt lätt trycks ihop. Och inte minst om de är lite feta så att det liksom blir med ytterligare ansträngning att andas. När det gäller de symptom och tecken som finns på andningsbesvär så är det ju så att en hund som har väldigt trånga näsborrar, om han måste andas med öppen mun, så är det troligen ett tecken på att hunden inte har bra funktion i sin nos. Andningsljud som låter som de kommer från ett trångt svalg är ett allvarligt symptom på att här står det nog inte rätt till. Indragningar på halsen och under revbensbogen visar att det finns motstånd i andningsvägarna. Hundar som inte ser ut att ha en bekväm situation i sin vanliga andning, det är allvarliga symptom på att det här är inte bra. Och när man ska sambedöma det där och värdera det, så måste man göra den belastningen som innebär att hunden ska röra sig. Och då ska man ha med i tanken att rörelsebedömningen ska innehålla att jag bedömer den allmänna anatomiska konstruktionen, det rastypiska, men också förmågan att kunna andas på ett obesvärat sätt under rörelse i de omständigheter som finns. Vi domare kan rätt enkelt bilda oss en uppfattning om hundens förmåga att andas på ett icke-forcerat och bekvämt sätt. Man kan alltid bedöma näsborrarna och se om de är trånga eller inte. Man kan alltid bedöma hur hunden andas. Man bör titta på den efter lite mer arbete, det vill säga låta den röra på sig lite mer. Och inte kanske bara springa fram och tillbaka en kort sväng, utan kanske kräva lite mer för att se vad som händer med andningsfrekvensen. Även om den går upp i en kort härsning så ska den snabbt kunna släppa härsningen och gå ner i en normal andning. Att den ska kunna andas genom näsan och inte andas genom munnen för att klara sig. Vi domare har alltid varit väl bekanta med andningsbesvär av olika slag. Vi har dock inte varit alldeles överens om hur man ska bedöma allvaret i detta. Och det här initiativet som vi nu tar, att vidga kunskapen om detaljerna i andningsbesvären och hur de uppstår, det är ju till för att vi ska kunna gradera mellan andningsbesvär som definitivt är allvarliga och hotar hundens hälsa och som ska rendera att den hunden diskvalificeras. Tre nivåer med hänsyn till andningsförmåga bör övervägas i kvalitets- och konkurrensbedömningen. Tecken på påverkad andning utan besvär eller svårigheter bör noteras i kritiken, men ej nödvändigtvis påverka kvalitetsprissättningen, men väl konkurrensbedömningen. Lindrigare tecken på andningssvårigheter samt anatomiska förhållanden som kan påverka andningsförmågan bör inverka på kvalitetsprissättningen. Uppenbara tecken på andningssvårigheter ska föranleda överväganden om diskvalificering. Sådana tecken på andningssvårigheter föreligger om hunden redan i stillastående och utan provocerande yttre omständigheter uppvisar ansträngd andning med exempelvis munandning, kraftiga andningsljud, indragningar eller medrörelser av huvud och hals. Och den hunden som vi ser på stående här är en liten typisk mops som uppenbarligen i stående inte har några andningssymptom. Hallå mopsen. Nu har jag värderat den här fina lilla mopsen typmässigt. Nu skulle jag vilja att vi pratar lite grann om vad vi kan iaktta och se
på utanskriften vad det gäller andning och andningsfunktion. Har du lust, Annika, att kommentera den korta näsan och ansiktet här? Det jag gärna gör först är att titta just på näsborrarna, bedöma om de är knipta eller inte. Och den här hunden har ju inte speciellt knipta näsborrar utan ser rätt så bra ut i näsan. Sen är det ju förstås hur han andas. Om han har en forcerad besvärad andning där han behöver ta kraft i varje andetag eller om han andas avslappnat och lugnt. I övrigt är det ju begränsat. Självklart kan man ju titta på hur pass kort näsan är. Om man får en uppfattning av att han har mycket mjukdelar, där jag kan misstänka att han har en så kallad makroglossi, alltså väldigt stor tunga, kanske mycket lång mjukgom och så vidare. Men det här är ingenting jag egentligen enkelt kan göra en yttre besiktning. Men på. Och det här med mjukdelarna i ansiktet och väcken och så vidare. Vågar man ha synpunkter på hur den är skapad en bit in? Inte med säkerhet. Alltså, det finns ju ett påstående att när nosryggsvecket hänger över nästa veck så är det faktiskt ett tecken på att nosryggen är för kort. Men alltså, det finns ju mer uppenbara, alltså, ja, du hör själv, det är väl det här som kanske möjligtvis är ett observandum, att det låter mer än vad det gör på en hund som inte är bättre för. Det är sant. Det är en rätt ung tik, rätt outvecklad, som är spänstig och fin, men definitivt har andningsljud i rörelse och hela tiden andas med öppen mun. Ska vi titta på henne? Då tror jag att vi kan våga säga att det viktiga för oss här är att titta på nosen, nosdryffen. Den här hunden har en rätt lång nos, men definitivt så låter hon och hon har munandning. Annika, vad säger du om nosen? Hon har som sagt var ingen kort näsa, däremot så är hon trång. Hon har knipta näsborrar, vilket man kan se ganska tydligt om man får komma åt henne. Lite ökade ljud tycker jag från övre luftvägarna i svalget också. Och tror du att det är primärt eller sekundärt att hon har fått de där ljuden för att hon är trång här i näsan? Eller? Jag tror hennes grundproblem är de trånga näsborrarna, men det visar bara hur varje struktur är viktig, därför det ställer ju till bekymmer nere. Alltså hon har säkert en del sekundära förändringar i resten av sitt svalg som följd av sina trånga näsborrar, tror jag. Hon har ett uppenbart fel som vilken utställningsdomare som helst måste hitta. De trånga näsborrarna. Det är en maskulin, rätt kraftfull, ganska lång fransk bulldog som låter hela tiden när den rör sig. Vi får se hur han ter sig när vi tar upp honom på bordet. Hej, fransking, hej. Hej, hur har din hund med värme? Och... är ganska känslig för värme, det får man ju påstå. Det behövs inte jättemycket värme. Och... betyder det att du inte motionerar honom när det är varmt lite? Jo, vi försöker vänta till kvällar och morgonen när jag har gått ner sol lite. Så. Okay. Hur gammal är han? Han är 3 år. Okej, okay. Har han alltid haft det så här? Ja, fast nu har han ju blivit opererad då och då är det lite bättre. Men ja, alltid. Okej, okay. På vad sätt är han opererad? De har opererat gomseglet. Och vidgat näsborrarna. Okej. Okay. Annika, har du lust att kommentera hans ansikte? Hur märker du att han har problem om du är ute när det är varmt på dagarna? Ja, han blir ju så här ganska fort. Ja. Nu har vi ju inte gått särskilt långt här, men ändå så är han ju ganska flåsig. Det man kan se här är väldigt uppdragen munnypa. Det ser ut som att han skrattar nästan. Och det har ju med att han hela tiden måste anstränga sig för att göra sina inandningar och få in luften. Man kan också se att hans tunga är hela tiden väldigt mycket ute. Den är lång. Och det här tyder ju lite på att han har väldigt mycket mjukdelar i förhållande till sin korta näsa. När man tittar på näsborrarna så tycker jag ju inte att de ser speciellt trånga ut. De är ju inte vida heller egentligen, men de är ju inte speciellt trånga. Men här har vi också en hund som har blivit opererad i sina näsborrar. Och här ser vi också att han har rätt kraftiga indragningar i den här delen av förbröstet i takt med andningen. Så att den här hunden, Åke, är det här ett tecken på en besvärad andning? Ja, absolut. Okay. Absolut. Trots att den är åtgärdad, det är lite sorgligt. Och den här franska bulldoggen har inte någon extremt kort nos alls. Nej. Och är väl ett bra illustrationsobjekt till just det här som vi har lyft fram.
att syndromet, brachycefala syndromet, uttrycker sig på många olika vis. Mm. Han har inte heller en ryslig massa mjukdelar i ansiktet. Nej. Men just det här som du pekar på, den uppdragna mungipan och tungan, visar att han har svårt för det. Tycker du att han är väldigt uttröttbar när ni är ute? Hur märker du att han inte orkar mer? Ja, han blir ju långsam. Han vill långsam. Inte riktigt gå och gillar att nosa för att man inte ska tycka att han är helt slö. Och det är speciellt tydligt när det är varmt. Ja. Och det är ingen hund som du tar med dig när du springer maraton. Nej, inte. Man ser ju på en del plattnästa hundar att när deras psykiska intention ökar, nu ska jag göra någonting, så stänger de munnen. Men han öppnade den väldigt kort efter. Och han ser inte helt obesvärad ut i sina rörelser, kan jag tycka. Det är en feminin tydlig franskullotik som har en bullrande tydlig and. Vad säger du, Annika, om framdelen på den här hunden? Hon har trånga näsborrar. Hon drar upp sina mungipor högt så att det ser ut som att hon skrattar nästan för att forcera sin andning. Man kan titta på hennes andning även i de nedre delarna. Man ser hur det rör sig i flera delar av kroppen när hon forcerar sin andning. Hon har också biljud från svalget som tyder på att hon har mjukdelar som tränger i larynx, alltså i svalgingången, ner till luftstrupen. Min bedömning är att hon är besvärad i sin andning. Kan du vara snäll och ta henne två varv runt så får vi se vad du tycker om det. Och det är faktiskt möjligt nu, hon har gått några varv, att det vi ser är en uttröttningseffekt av värme i kombination med andningssvårigheterna. Vad tror du, Annika? Ja, den här hunden är besvärad. Ja. Och idag är det soligt, men det är ju inte väldigt varmt. Har besvären blivit så tydliga att hunden definitivt lider av detta, inte kan fungera, inte kan gå, då är det inte någon tvekan om att då måste man diskvalificera en sån hund. Men det finns andningsbesvär av många olika slag och olika grader, och det skulle vara fel att säga att alla tecken på andningsstörning är diskvalificerande. Det kan inte vara så. Utan då måste man någonstans bestämma sig för, det är det grannlaga och svåra i sammanhanget. Var ska vi dra den första gränsen? Nämligen, här finns andningsbesvär som gör att jag inte kan tänka mig att den här hunden kan få vinna. Det är en gräns. Och sen den andra gränsen, här är andningsbesvären så uttalade så att det här hundens hälsa är hotad. Då måste jag diskvalificera den. Min förhoppning är det så att medvetenheten omkring andningsfunktionen ökar, så kommer domarna att begära att hunden ska kunna visa för domaren att den kan röra sig och behålla en god andningsfunktion. Ska man titta på andningsfunktion i rörelse så är det ju i cirkelspringet som hundarna kan visa det, inte fram och tillbaka. Där man bara tittar på den ortopediska korrektheten i fram- och bakstället, som i det här sammanhanget inte är så viktigt som andningen. Det är ju det som är grundtanken i hela SAD-projektet, att man ska göra domare så medvetna om att det är farligt att ge bra priser till hundar som inte är fullgoda och korrekta hälso- och sundhetsmässigt. Därför att då kommer man att underhålla en trend i en ras som leder åt alldeles fel håll. Enklast kan man väl säga att vi måste helt enkelt bli strängare när det gäller sådant som har med hälsa och sundhet att göra. Det moderna sättet att ställa ut hundar kommer att leda till en ökat krav på sundhet i rörelse. Apparaten och naturligtvis också då i andningen. Brachycefala hundar som har svårt med andningen kan man ju hävda, man kan ju hävda att de inte har några problem, men det gäller ju också att de utsätts för ett normalt hundliv. De ska kunna ut och röra sig även om det är 25 grader varmt. Det är inte omöjligt för en hund att vara ute och aktiv när det är 25-30 grader varmt. Klarar de inte det så är de ju inte friska. Klarar de inte att gå en ordentlig promenad så är de inte heller friska. De måste liksom orka att vara aktiva så som man kan förvänta sig att man är i ett normalt hundliv. Och det ska ju inkludera även små dvärgraser
såväl som stora hundraser. Hundar är ju gjorda för att vara aktiva djur, röra sig mycket. Och det ska även plattnosade hundar få göra. Ska man komma undan de här allvarliga missförhållanden så måste vi nog driva medelvärdet för hur de ser ut i en positiv riktning. Annars kommer det alltid att klyva ut de här extrema hundarna. Om vi inte låter boxerns noslängd bli lite längre än vad den har blivit i vissa sammanhang, då kommer det alltid att födas boxerhundar med extremt kort nos och besväret av sina andningsvägar. Så att det som har skett som en oförståndig utvecklingstrend, den måste också knuffas rätt, inte bara genom att plocka bort de allra värsta exemplaren, utan faktiskt också försöka premiera i en annan riktning. Att det är så vanligt i hundvärlden med andningsbesvär, det beror säkert på att man mycket, mycket tidigt fick hundar med kortskallighet. Och jag tror till och med att man liksom befrämjade det genom att låta dem gå av. Man hade en idé om att kortskalliga hundar bet på ett effektivare sätt och var bra då när man jagade tjurar. Så att långt före Linnés klassificering av både kortskalliga hundar och dvärghundar så har det här funnits med från tidens begynnelse, eller ganska snart efter domesticeringen av hund. Och även om vi idag vet att det är en ganska specifik genregion som ger kortskallighet, så finns det säkert under resans gång en påfyllnad med modifierande gener som påverkar graden av kortskallighet, påverkar de olika strukturerna som omger skallen och som finns i de mjuka delarna. Och det är därför jag har fått en sån variation av olika problem i andningsvägarna som har sin ursprung och sin grund i den här kortskallighetsgenen, men som har liksom modifierats av alla andra gener som kan tänka spela in i utformningen av luftvägarna. Det är också det som är positivt, för det betyder också att det finns en variation som man ska kunna ta hänsyn till i fortsatta avelsarbete för att komma till rätta med det. Alltså, att det är så här vitt spritt betyder också att det finns vägar att selektera mot någonting bättre. Den allra viktigaste åtgärden för domarna är att aldrig premiera hundar med andningsbesvär och för uppfödarna att inte använda dem som avelsdjur. Dessutom bör man i kortskalliga hundraser ge noga akt på de strukturer som är förknippade med kortskallighet, och då framförallt skallformen, näsborrarnas utformning, munhåleutrymmet, mjuka gommens utformning, luftstrupens vidd och fasthet och bröstkorgens utformning. Allt detta går naturligtvis inte att bedöma vid en utställning, men tecken på andningsbesvär och graden av kortskallighet måste uppmärksammas och kan bedömas och ska därför tas hänsyn till i utställningsringen. Graden av kortskallighet beror på förhållanden som vi kan påverka genom att undvika att premiera och bedriva avel på dem med mer uttalad kortskallighet. Praktisk uppsummering och värdering. Viktigast i sammanvägningen är att domaren tar ställning till andningsförmågans funktionsduglighet. Kan hunden andas obesvärat även i rörelse? Det är viktigt att domaren också noterar sund och bra andning hos hundar av raser där andningsbesvär förekommer. Domaren ska i sammanvägningen och värderingen ta hänsyn till vad rasstandarden specifikt säger om andningsbesvär, vad SRD anvisar om andning som ett rasspecifikt riskområde, att alla hundar ska kunna andas obesvärat, även under rörelse, och att en hund som är frisk och sund inte är ett utmärkt avelsresultat om den inte också är av utmärkt rastyp. Tre nivåer med hänsyn till andningsförmåga bör övervägas i kvalitets- och konkurrensbedömningen. Tecken på påverkad andning utan besvär eller svårigheter bör noteras i kritiken, men ej nödvändigtvis påverka kvalitetsprissättningen, men väl konkurrensbedömningen. Lindrigare tecken på andningssvårigheter samt anatomiska förhållanden som kan påverka andningsförmågan bör inverka på kvalitetsprissättningen. Uppenbara tecken på andningssvårigheter ska föranleda överväganden om diskvalificering. Sådana tecken på andningssvårigheter föreligger om hunden redan är stillastående och utan provocerande yttre omständigheter uppvisar ansträngd andning med exempelvis munandning,
kraftiga andningsljud, indragningar eller medrörelser av huvud och hals.